Hej Ronny, välkommen till Vittsjö Golfklubb. Ja, tackar. Jag tänkte fråga dig, vad betyder golfen för dig? Ja, det betyder nu rätt mycket när man blir pensionär faktiskt. Jag har ju börjat väldigt sent i livet, för 2 år sedan spela golf. Prova på lite sådär, men aldrig vill jag satsa på, för jag tycker att vill jag göra någon grej så vill jag göra det riktigt. Därför jag började för 2 år sedan och nere på Beddinge golfbana, sydligaste golfklubben i Sverige, vad jag vet i alla fall. Så att, där håller jag på att slå kanske minst 2 gånger i veckan. Och vad har du för handikapp nu då? Ja, nu har jag spis på, så jag ligger runt 36 fortfarande. Så att... Har du, och där är du medlem? Jag är medlem där, ja. Trevligt. Mm-hmm. Och du är här för att signera en bok? Ja, just det. Jag har kommit ut med en biografi i höstas om mitt liv och levande, om du säger så. I fotbollen då, till exempel med Tore B. Börjesson som har varit med och skrivit den också. Så att det är kul då. Nu, jag har ju varit, jag skrev, kom ut med en bok 74, men det var ju tidigt. Tidigt har jag inte gjort så mycket faktiskt innan det. Så då, nu bestämde jag mig, eller jag fick förfrågan om jag ville göra en sån här biografi. Det tycker jag var jättekul. Framförallt för barn och barnbarn. Vad morfar och farfar håller på med. Jag tror att det betyder en hel del för oss också som var med under 70-talet, just det. Och såg dig och följde dig i Kaiserslautern och så vidare. Ja, det är ett dokument kan man ju säga, vad som hände på den tiden. Så att även unga kan ju läsa, så att det är inte bara pengar som det är idag, utan det fanns andra grejer också på min tid faktiskt. Vad tror du om det här nya fotgolf? En kombination av din gamla sport och golfen? Ja, det måste vara kul att prova. Jag kan tyvärr inte själv, för att jag har ju ett konstigt knä, annars så ska det vara kul att prova på faktiskt. Det är ju en variant, kan man ju säga. Jag tror det kommer en grej. Du är välkommen när du känner dig pigg. Ja, okay. Tack så jättemycket för att du kom. Tack själv. Tack ska du ha.